Det här postkortet har vi tagit med oss från Floriana och det ska levereras till Sam och Mike. Det är 6000 kilometer till. 6000 nautiska mil, så det är mycket mer, ja. Rålangt. Vi plockade upp en postkasse där och nu levererar vi det för hon i Auckland. Vi är nu på highwayen på i Auckland. För nu är vi snart fram till Sam och Mike. Idag har vi faktiskt funnit huset då. Nummer 89. Sam och Mike ska bo här, gudne vet. Vi prövar. Hvordan synes du det gikk? Det var tomt hus. Ja. Hoppas ni tillbaka när vi kommer norröver och har varit på Sörøya, så kan vi besöka.